Avsnittet presenteras i samarbete med Advokatbyrån Ola Tingvall, specialist på brottmål. Nej. Varsågod då, Sjön. Tack. Nu har du suttit med här idag och du har ju tittat på två olika filmer. Jag tänker att du skulle kunna berätta själv om den 14 juni, vad ni gjorde då, vad du gjorde då och hur du hamnar på Klasgatan och vad som hände där. Sen har jag frågor till dig som jag kommer ställa utöver detta, men jag tänker att du kan börja så om det känns bekvämt för dig. Mm. Ja, jag och Anwar Allahyarhamo, vi gick och köpte dricka vid ett livs. Och ja, efter att vi promenerade ut, jag, han och Shad, sen jag såg det kom en bil, den tvärbromsade. Så sen jag kollade in, sen jag såg, ja, jag kommer inte nämna vem jag såg, som jag har gjort på förhören, men ja, jag såg en person och vi kollade mot varandra. Sen efteråt så, jag tror det blev någon ordväxling där. Ja, vi började prata med varandra och sen gick vi ut, vi pratade så, nu, ja, lite, det blev lite hetsigt mellan oss. Och sen Anwar gick emellan och jag ville då stoppa det här. Och sen, ja, det som hände var jag fick en spark, så vi började slåss där. Och ja. Och jag, i början kände jag inte av att jag blev huggen för adrenalinkicken, men efteråt när jag trillade och ställde mig upp igen, sen det finns, de visar det på videon när jag trillar igen och sen ställer mig upp. Du säger att du och Anwar hade varit och köpt någon dricka, så. Och i vilket sammanhang kom Chad in i bilden? Han var med oss redan då. Hur hade ni varit tillsammans under dagen, eller när träffades ni? Vi träffade på han i Möllan. Okej, okay. Och vem träffade du på emellan? Chad. Chad. Mm. Hade du och Anwar varit tillsammans? Ja. Yeah. Okay. Hela dagen? Yeah. Ja. Jag tänker att du ska få berätta om vilken relation du och Anwar hade till varandra. Ja, vi var barndomsvänner. Vi kände varandra sedan jag var 6 år gammal. Mm. Ja. Och hur såg er relation ut i somras? Ja, vi hängde nästan varje dag. Du och Chad, vad hade ni för relation? Vi har känt varandra sedan långt tillbaka, skolan. Okej. Mm. Och skolan, gymnasiet eller högskolan? Nej, jag gick i förskolan. Okej. Leon, vet du vem det är? Nej. Nej. Eller jag vet vem det är nu, men jag vet. Men, ja. Och Leon sitter ju här inne som jag pratar om nu. Kände du till honom? Ja, nu är jag. Mm. Och i somras? Mm. Visste du vem det var då? Nej. Nej. Och hur var det med Adib? Känner inte igen honom heller. Känner inte igen honom heller? Nej. Hur känner du för att sitta här idag? Det är klart det. Jag vet inte hur jag ska förklara det. När man ser familjen och när man ser det, när man ser folk som är anklagade till att ha gjort det. Ja, det är mycket. Man blir stressad, nervös. Mm. Mm. Du är stressad och nervös just nu? Ja. Ja. Nu säger du att du inte vet vem Leon är och du vet inte heller vem Adib är. Jag visste inte vem de var nu. Nej. Och du vet vilka de är nu? Mm. Mm. Du säger att när bilen kommer så berättar du att du kollar in. Och, ja. Vem ser du i bilen? En person. Mm. Är det föraren du noterar eller är det passageraren du noterar? Vi vet ju, vi har tittat på bilderna, vi vet ju att det är 2 personer i bilen. Mm. Jag bara kollade in i bilen. Ja. Och vad är det du ser i bilen då? 2 personer. Mm. Och vem är det som fångar din uppmärksamhet? Inget svar. Vill du inte berätta det? Nej. Och hur kommer det sig att du inte vill berätta det? Jag vet inte. Mm. Men du visste du i somras vilka de här personerna var? Nej. Visste du inte?
Och hur kommer det sig att du inte vill säga någonting nu? Ja. Vem du noterade? Jag vet inte, jag kommer inte på. Mm. Jag kommer inte ihåg vem jag såg. Mm. När den här bilen kommer och stannar, säger du och Chad och Anwar någonting till varandra? Mm. Ja, så vi säger. Det var en bil som körde tvärbromsade. Mm. Och vi såg två personer och sen, ja, en av dem ville prata med mig. Så jag gick till, skulle prata. Det var min avsikt att prata bara. Okej. Okay. Mm. Hur förstod du att en av personerna ville prata med dig? Ja, han sa kom, vi pratar. Ja. Ja. Och när sa den här personen kom, vi pratar? När han hade stannat bilen. Okej. Okay. Var det... När han hade stannat bilen, hade han öppnat dörren eller var dörren stängd när han sa kom, vi pratar? Dörren var stängd. Dörren var stängd. Mm. Hur kunde du höra att han sa kom, vi pratar? För att rutan var ner. De rullade ner rutan ju. Okej. Okay. Man ser ju... Det är vi överens om, va? Att man ser ju att du är uppe på den vänstra sidan av bilen. Ja. Mm. Är det föraren som frågar dig? Kom, vi pratar. Jag bara gick till den sidan så. Jag bara gick till den sidan. Okej. Okay. Mm. Mm. Men var det, då frågade jag om det var föraren som sa kom, vi pratar. Nej. Nej. Var det passageraren som sa kom, vi pratar? Jag vill inte svara på det. Okej. Okay. Men en av personerna säger kom, vi pratar. Okej. Okay. Mm. Mm. Hur reagerar du på det? Ja, jag ville gå och prata. Mm. Och vad tänkte du att ni skulle prata om? Jag vet inte faktiskt. Mm. Jag tänkte inte på något särskilt. Nej. Jag tänkte inte på något speciellt. Okej. Okay. Hur var stämningen när du fick den frågan att ni skulle prata? Alltså först tänkte jag inte så långt. Mm. Tänkte okej, okay, kom vi prata. Sen efteråt började förväxlas ord mellan mig och en person. Och sen efter det så hände det som hände. Mm. Ja. Mm. Det var lite hotfullt då. Och som ni ser i videon, jag var lugn. Jag hade hetsant. Jag gjorde inga rörelser som tyder på att jag ville starta ett bråk. Eller att jag ville slåss. Mm. Jag var lugn. Jag höll min mobil i handen. Mm. Men sen såg jag... En person tog bagageluckan. Ja. Och det var då jag såg kniven komma ut. Mm. Ja. Och vad var det för någonting du såg? Du såg kniven komma ut. Kan du berätta allt om det? Ja, jag trodde först att det var en kökskniv. Mm. Det gick snabbt så jag såg inte. Mm. Så bra. Men jag såg att det var en kniv. Okej. Okay. Ja. Vet du var kniven hade legat? I bagageluckan. Vet du var? Nej. Och vem var det som plockade fram kniven? En person. En person. Du vill inte säga vem det var? Nej. Innan bagageluckan öppnas. Mm. Och det här säger jag ju för att vi vet. Vi ser ju på filmen i vilket skede det sker. Mm. Så kan man se att Anwar, påstår jag, pratar med föraren. Mm. Vet du vad de pratar om? Det var som sagt, det blev hotfullt. Och sen då Anwar försökte lugna ner situationen. Ja. Han sa ingenting hotfullt, han bara gick emellan mig och den personen som jag pratade med hotfullt. Eller vi båda sa hotfulla saker. Mm. Det blev hotfullt. Och ni båda sa hotfulla saker? Ja, så han blev ju hotfull och jag blev hotfull tillbaka. Ja. Mm. Och vad var det för hotfulla saker som uttalades? Jag kommer inte ihåg. Nej. Du säger att det är hotfullt. Då tänker jag att vad är det som gör att du minns att det var hotfullt? Ja, man ville bråka med mig.
Ja, min försvarsinstinkt är ju att säga dumma saker tillbaka. Primecrime.se. Kommer du ihåg vad du sa tillbaka? Nej. Vet du vad butchahan innebär? Ja. Vad innebär det? Knivhuggan. Mm. Har du sagt det? Nej. Är någon annan sagt, som har sagt det? Nej, inte, inte av mig, Shadelano. Nej, är det någon annan? Ja, inte vad jag kommer ihåg. Mm. Att garsla någon, garsla. Gahla. Mm. Jag vet inte vad det betyder. Du vet inte vad det betyder. Det betyder döda, va? Eller? Nej, jag frågar dig. Jag vet inte. Nej. Hörde du det? Nej, jag kommer inte ihåg. Du kommer inte ihåg? Kan vara möjligt. Är någon som har sagt det i ditt gäng? Nej. I det andra gänget? Inte vad jag kommer ihåg. Och när du säger att du sa dumma saker tillbaka. Mm. Minns du vad du sa? Nej. Och att det var anledningen till att Anwar gick upp till Leon. Ja. Mm. Vad säger, vad pratar Anwar och Leon om? Vad sa du? Vad säger han? Anwar och personen, han försökte bara lugna ner situationen. Han försökte gå emellan oss. Mm. Ja. Och sen, det var det han ville stoppa allting bara. Mm. Jag kommer ihåg att han pratade med honom lugnt och fint. Han pratade med honom så att det räcker i bråkat och sånt. Vi kan läsa detta. Mm. Ja. Och det var inte så det var någonting. Och vad var det som skulle lösas? Att vi bråkade fram och tillbaka. Okay. Vet du om Anwar och Leon kände varandra? Nej. Nej. Du vet inte det eller? Nej. Nej. Sen påstår jag ju att man kan se att Anwar sätter sin hand mot Leon. Mm. Kan du berätta om det? Ja, det är då han försöker lugna ner. Okej. Och hur du... Jag påstår att du står i nära anslutning. Kan du berätta om vad som händer vid bilen mellan Anwar och Leon? Du har berättat om vad Anwar sa. Mm. Alltså, jag kommer inte ihåg värsta. Alltså. Mm. Var det innan personen tog upp kniven i bagageluckan eller var det efter? Jag tänker att det är innan. Det är innan. Vi kan göra så. Jag ställer de här frågorna, ja, sen kan vi titta på det så kan du få kommentera filmen. Ja, ja. Men anledningen till att Anwar tar på Leon? Mm. Det är för att lugna ner situationen. Okej. Okay. Ser du om Anwar knuffar på Leon? Det påstår ju hans försvarare här när hon höll sin sak framställan. Alltså, i början. Om Anwar knuffar? Mm. Jag har inte sagt att det var en knuff. Jag hade sagt mer att det var att han försöker hålla tillbaka den personen som han stod med. Mm. Och vad menar du med det, att hålla tillbaka personen? Alltså hålla tillbaka, för att tydligen så var han mer hotfull än mig. Och då, vem var mer hotfull än dig? Alltså personen som jag står bakom med. Okej, okay, som du inte vill namnge? Nej. Okay. Mm. Och vad heter det? Ja, han försökte stoppa ju. Och hade jag varit mest hotfull hade han stått hos mig och försökt hålla tillbaka mig. Mm. Okay. Men ja. I den här filmen, det här minns jag ju för jag har ju tittat på filmen många gånger. Men det har ju även varit uppe nu när advokaterna har fått hålla sin sak framställan. Mm. Så kan man se att du... ganska kort in från att ni har kommit till platsen håller din telefon. Mm. Vad händer där? Kan du berätta om det? Vad gör du då? Jag vet inte. Jag bara hade uppe min telefon tror jag. Mm. Kommer inte ihåg. Jag kommer inte ihåg. Du kommer inte ihåg om du ringde? Nej. Nej. Sen berättar du att en kniv kommer fram. Mm. Hur ser du det? Var står du i förhållande till bagageutrymmet då? Jag kommer inte ihåg exakt var jag står. Mm. Men jag kunde säga att en kniv drog fram. Ja. Om du tänker tillbaka på den kvällen. Mm. Vad är det som gör att du tänker att det är en kniv? För jag såg den dras upp. Alltså... dras upp ur bagageluckan. Man ser direkt ett sånt till en kniv. Ett sånt hölster, vad man säger. Okej, okay, ett hölster.
så sån till en kniv som man stoppar in kniven i. Okej. Okay. Minns du vad det var för färg på det? Nej. Vad hände med kniven? Vad som hände med kniven? Alltså idag, det är just den stunden. Mm. Jag tror att personen tog upp den ur det hölstret eller vad man säger. Mm. Har du inte gjort det sista svaret? Mm. Ska du upprepa? För du pratar väldigt tyst nu. Mm. Jag sa att jag tror personen tog upp den ur hölstret. Mm. Och var tog den vägen, kniven? Som jag såg på filmen så tappade personen kniven. Minns du att han tappade kniven? Nej. Nej. Hur reagerar du när du ser en kniv? Så som jag inte borde ha reagerat. Mm. Berätta. Ja, jag reagerar med... Du vet, vissa springer, vissa står kvar. Och jag borde ha sprungit, men jag stod kvar. Mm. Mm. Och mer? Ja, klart jag blev, hur ska jag säga, jag kände mig hotad. Alltså, det var hotfullt. Jag tar inte upp en kniv, bara att man ser någon ta upp en kniv så borde man springa ju. Mm. Men ja, jag kände mig hotad. Mm. Mm. Sa du någonting? Jag vet inte vad jag kommer ihåg. Jag kommer ihåg att jag sa ta ner kniven. Okej. Okay. Varför tar du upp kniv? Jag skulle bara snacka. Okay. Det var det jag kommer ihåg. Ja. Ja. Och när sa du det? När man drog upp kniven. Okej. Okay. Vad svarar personen då? Jag hörde vad jag sagt i andra förhör. Han sa knulla din mamma, tror jag. Och då sa jag knulla din mamma tillbaka. Okej. Okay. Ja. Personen som tog upp kniven säger det? Ja, ja. Och du säger det samma tillbaka? Ja. Mm. När det här händer, var är Chad då? Mm, han är bakom oss. Mm. Kommer du ihåg idag avstånd på ett ungefär? Nej. På ett uppskattning, är det bakom? Alltså 5 meter kanske. Reagerar Chad? I början gjorde han ingenting. Mm. Och sen när jag hade en person i strypgrepp så kom han fram och gav 2 boxar. Skulle du gå och prata bara lite mer in i mikrofonen? Försök med. Mm. Mm. Anwar, var är han då när kniven kommer fram? Minns du det? Jag minns inte placeringen. Mm. Kanske om vi kollar på filmen igen. Okej. Okay. Ja. Mm. Och den personen, den andra personen i bilen, var är han? Vet du det? Mm. Kom ett tag. Mm. Och efter att du har sagt knulla din mamma tillbaka, vad hände då? Jag tror jag fick en spark först. Jag vet inte. Man kan ju se på filmen att, jag påstår att Leon ger Anwar en knuff inledningsvis. Är det någonting du ser? Nej. Nej. Sparken som du berättar om. Mm. Kan du berätta om den? Vad är det för spark? Det är en spark. Det var en spark. Jag vet inte. Träffar den? Ja. Var då? Jag tror i benet eller i magen. Jag kommer inte ihåg. Mm. Och hur kommer det sig att du får den här sparken? Har du sagt någonting till Leon? Nej, jag snackar inte. Jag pratar inte med personen som du nämner. Men, Nej. Men om vi säger så här. Ja. Sa du någonting till den personen som utdelar sparken? Inte då. Nej. Inte i samband. Inte just då, nej. Inte just då? Nej. Gjorde du det innan eller efter? Innan pratade vi. Mm. Ja, den personen, ja. Så innan hade ni pratat, men du sa ingenting när du fick sparken? Kanske, jag kommer inte ihåg. Mm. Mm. Vet du om det sades någonting annat i samband med att du fick motta sparken? Kommer inte ihåg. Nej. Och vad är det som händer efter sparken?
Efter sparken vi börjar slåss. Mm. Det tror jag. Primecrime.se. Ja, vi börjar slåss, ja. Ja, så jag... Innan jag fick se filmen, jag hade minnesförlust. Alltså jag kommer inte ihåg helt hundra vad som hände. Nej. Och det var mycket som hände snabbt, så jag man tappade. Men nu när jag ser på filmen så kommer jag ihåg lite bättre i alla fall. Eller man ser det. Och vad är det du tänker? Vad är det som sker då efter sparken? Man har ju kniv i handen. Så klart jag tänker att, att han ska använda den. Det är klart man tänker så. Och du behöver inte använda namnet. Mm. Men vem hade kniven i handen? Är det samma person som tog ut kniven ur bagaget? Ingen kommentar. Nej. Men det är en person som har en kniv i handen. Mm. Ser du att den här personen har en kniv i handen just då? Ja. Alltså jag ser att den kniv har dragits ut. Mm. Och jag ser att man håller en kniv. Har den personen kniven i handen just då? Hela tiden? Eller när är det du ser kniven? Alltså jag såg kniven vid flera tillfällen. Så jag har svårt att säga ifall han hade kniven just då. Men en kniv har dragits upp i alla fall. Pratar du med Anwar och Shad om att det är en kniv som har tagits upp? Ja, vi alla såg att en kniv har tagits upp. Sen jag sa ju högt också att ta upp kniv, vi skulle bara snacka. Och hur kan du dra slutsatsen att alla såg att det fanns en kniv där? För att om inte alla såg så hörde de när jag sa varför tar du upp kniv. Okej. Okay. Ja. Om inte alla såg så hörde de. Ja. Sa du? Ja. Du berättade att du också var aktiv. Du pratade om ett strypgrepp. Kan du berätta om det? Ja. Jag höll han i strypgrepp, ja. Var det någon av dina kompisar du höll i strypgrepp? Nej. Var det någon i bilen som du höll i strypgrepp? Ja. Ja. Mm. Var det föraren du höll i strypgrepp eller var det passageraren? Ingen kommentar. Jag påstår att det är passageraren du håller i strypgrepp. Mm-hmm. Varför håller du honom i ett strypgrepp? För att de hade gått till attack. De hade börjat slåss mot oss. Det var bara självförsvar. Och plus att när man har en kniv så det jag tänker på att det jag tänkte på var att jag skulle strypa hans svimma. För att inte han ska kunna vara mer hot. Alltså så att inte han ska kunna skada oss med kniven. Mm. Och när du säger att de hade gått till attack, vad är det som sker då menar du? Då de började, de sparkade. Mm. Varför sprang du inte från platsen i det läget? Jag vet inte. Nej. Jag tänkte inte långt, så långt. Mm. Det är lätt att säga vad man skulle ha gjort och inte gjort, men när det väl hände så vet man inte hur man skulle reagera. Mm. Mm. Vi vet ju att vi ser ju att du hamnar på marken. Mm. Mm. Kan du berätta om det? Varför hamnar du på marken? När? I vilket tillfälle? Du ligger vid, ska man säga, bakom bilen, så att säga, vid kortsidan av bilen bak. Jag tror jag var huggen då. Du tror att du var huggen då? Mm. Märker du när du blir huggen? Nej. Nej. Men då när jag märkte någonting var fel, det var då när jag sprang iväg och mina ben, jag kunde inte stå på mina ben mer. Mina ben bara slutade. Det var då jag trillade. Så jag ställde mig upp igen och sen promenerade jag och sen trillade jag igen. Mm. Såg du vad som hände runt omkring dig då? Ja, jag såg att personerna gick iväg. Eller jag satt sig i bilen igen och körde iväg. Okej. Okay. Man kan ju se att du står upp när bilen kör iväg. Mm. Är vi överens om det? Ja. Mm. Säger du någonting när bilen lämnar? Förmodligen, men jag vet inte vad jag sa. Mm. Kommer du inte ihåg vad du sa? Nej. Mm. Hur var du till humöret under den här kvällen? Till humöret? Mm. Det har varit en jätteskön dag. Mm.
Vi skulle precis avrunda. Vi skulle köra hemåt. Ja. Det var det. Mm. Det har varit en bra dag. Mm. Jag började att göra, jag var glad. Normal. Och hur kände du när bilen lämnade? Jag kände när bilen lämnade. Hela min värld snurrade. Hela mitt huvud snurrade. Och jag kände brännande smärta. Jag kände inte att det gjorde så ont för adrenalin kick in, men jag kände brännande. Alltså det kändes, det var något varmt. Och var kände du det någonstans? Här i buken och i magen. Okay. Jag är ljumsken då. Eller här. Okay. Jag tänker att du ska få berätta mer om den här händelsen, men jag vill ändå ställa frågor eller kommentera. Minns du de första polisförhören? Nej. Nej. För att du berättade ju på ett annat sätt då, minns du det? Ja, säkert. Mm. Mm. Hur kommer det sig att du berättade på ett annat sätt första gången du hördes av polisen? För då när jag nämnde inga namn heller. Nej. Jag sa jag nämnde inga namn då. Nej. Heller. Men ifall jag kanske nämner vem som är passagerare, vem som är förare hit och dit, så kanske det är som att jag antyder på vem det är. Och jag vill inte göra det alls. Nej. Ja. Jag vill inte alls nämna vem det är. Nej, det behöver du inte göra heller. Nej, jag tänker snarare på att du nämner ett annat händelseförlopp. Mm. Kommer du ihåg det? Ja, men då efter, det var innan jag hade fått se filmen. För då jag hade inte, jag kom inte, man kom inte ihåg vad som hände, det gick så snabbt. Ja. Men det var det så som jag uppfattade det. Ja. Just då. Men kan det ha varit så att du inte ville berätta för polisen vad som hände? Nej, jag ville inte berätta för dem. Nej. Mm. Och hur kommer det sig att du inte ville berätta för polisen? Det handlar om min säkerhet. Mm. Det handlar om att ja, ifall man är en golare, rent ut sagt, så finns det konsekvenser. Mm. Det folk vill inte, det är så det är, i den här staden tyvärr. Och det handlar om min säkerhet och min familjs säkerhet. Och som sagt, jag har redan sagt, allting finns på övervakningskamera. Ni har redan sett allting. Om hade inte det funnits hade jag sagt vem det var. Tänkte du någonting på Anvars familj? Ja. Ja. Tänkte du att de kunde vara intresserade att sanningen kom fram till polisen? Mm, det är klart, men vi har som sagt övervakningskamerorna visar allting. Och hade du inte så hade jag berättat vem det var. Okej. Okay. Så om det inte hade funnits övervakningskamera, då hade du berättat? Det är klart. Det är klart. För då jag hade varit tvungen att berätta. Mm. Men nu ni ser vem det är. Vem det är. Såg du, för nu har du berättat om hur du agerade och att du tog ett stryptag och varför du gjorde det. Mm. Såg du om Anwar var involverad i? Alltså för att vara helt ärlig, jag såg knappt Anwar alltså. Mm. Jag såg inte honom på det sättet, jag tänkte mer på det som var framför mig. Mm. Och du vet, ibland hamnar han kanske bakom mig eller på sidan. Chad, pratade du med honom? Ja, då jag tog strypgrepp. Jag sa, kom Chad. Och det var då han boxade. För han hjälpte inte under hela den tiden till så hade han i strypgrepp. Vet du om Chad är kompis med föraren eller passageraren? Du vet inte det? Nej. Nej. Efter att bilen har lämnat, vad tar du vägen då? Då jag promenerar, jag trillade ju först. Mm. Sen jag promenerar och sen trillade jag igen. Och det var då jag kände här på magen och buken att jag hade blivit huggen. Mm. Och då jag sa Anwar, jag är huggen, jag kollade på honom.
Och sen föll han om kul först. Crime.se. Var är ni då någonstans? Vi är vid pubben, nästan vid pubben då. Eller han är framför mig. Jag vet inte vad den heter. Jag vet inte vad den heter. Nej. Ja. Okej. Okay. Ja, sen var man, jag gick in i pubben efter det. Sen jag sa min vän är död, hjälp honom. Eller jag vet inte vad jag kommer ihåg. Jag tror jag sa min vän är död, hjälp honom. Sen jag sa min vän, sen jag sa jag hugger en, ge mig vatten. Och sen satt jag mig på stolen. Och de sa inget vatten. Sen de kom och hjälpte mig. Mm. Ja. Såg du var han var då? Nej, han var utanför. Mm. Ja. Vet du var Chad tog vägen? Jag tror han var med Anwar. Okej. Okay. Ja. Allahumma. Ringer du till polisen i något skede? Nej. Nej? Hur kommer det sig? För att jag var huggen. Jag tänkte inte på att ringa. Jag sa till folk att ringa polisen. Mm. Det har gått snabbare. Mm. Mm. Okay. Eller jag sa till folk ring ambulansen. Inte polisen, jag sa ring ambulansen faktiskt. Ja. Adib har ju berättat här att han har blivit utsatt för våld en tid innan den här händelsen. Mm. Är det någonting du känner till? Nej. Mm. Har ni träffats någon gång innan? Nej. Mm. Har du hört talas om honom? Nej. Vet du var kniven tar vägen efter att du har blivit huggen? Nej. Har du någon uppfattning om den skadan som du får i förhållande till den skadan Anwar får? Nej. Som får bli skadad först? Nej, faktiskt inte. Jag visste inte ens att han var skadad alltså. Mm. Jag trodde bara var jag som var skadad. Okej. Okay. Ja. Jag tänkte att vi ska titta på filmen precis som vi gjorde tidigare, så ska du få kommentera. Ja. Ja. Är det riktigt att det är du som har vit tröja här? Kände du igen den här bilen som kom körande? Nej. Nej. Vad är det du ser när ni går ner från trottoaren här? Två personer i bilen. Mm. Är det någon som har sagt någonting i det här skedet? Mm. Ja, alltså de ville prata bara. Mm. Men när säger de det? När de tar ner rutan. Okej. Okay. Och i vilket läge är det de tar ner rutan?
när bilen stod framför, alltså innan den parkerade in. Okej. Du ser här att du går ut på trottoaren här. Ja. Har du någon uppfattning om varför du gör det? Nej. Nej. För här kan vi inte se att du har pratat med föraren. Mm. Säger du någonting i det här skedet? Inget hotfullt. Inget hotfullt. Men pratar du någonting här? Jag tror vi säger, kom vi snacka. Mm. Någonting. Och det är där jag menar att du står med telefonen. Och då frågade jag om du ringde någon. Mm. Jag kommer inte ihåg. Nej. Jag tror att jag ringde någon. Nej. När ser du att det kommer fram en kniv? När jag går där sen. Jag ser en kniv komma upp. Man ser att jag kollar ner i bagageluckan och vänder mitt huvud. Fast det var inte då. Kolla, nu står jag vänd mot bagageluckan. Nu står jag vid bagageluckan. Nu ser jag en kniv komma upp. Okej. Okay. Ser du där? Det är en kniv. Mm. Vad är det du ser där? En kniv kom upp. Med skaftet på, som jag sa. Det finns en uppgift om att det skulle vara en mobiltelefon som åker i marken. Jag såg en kniv. Okej. Okay. När du står här, minns du vad som sägs i det här läget? Jag minns att jag sa, varför tar ni upp kniv? Vi skulle bara prata. Nu frågade jag dig förut, men är det någon som reagerar på det du säger? Nej. Du ser själv här, jag backar. Jag är inte hotfull, jag har gått till attack. Okej. Okay. Vänta, vad är det? Då frågade jag ju förut hur det kom sig att du fick motta den här sparken. Ja. Mm. Och vad är det du ser där? Vad händer där? Där? Mm. Att jag ligger på marken. Han är över mig. Och jag ser en person bakom Anwar al-Rahmo. Hur kommer det sig att du ligger på marken? Jag kommer inte ihåg. Tror jag snubbade. Är det här skedet du tänker att du tar det strypgreppet som du pratade om? Mm. Efter att strypgreppet har, så att säga, du har släppt det, ser du någon kniv i det läget? Alltså jag såg ju från början att man hade kniv. Mm. Så ja, det är 100%, så jag har väl tänkt på att jag tänkt att det är en kniv fortfarande. Mm. Men när du höll strypgreppet, såg du någon kniv då? Så jag såg inte kniven för att jag var såg. Okej. Okay. Mm. Ja. Jag visste det var någonting. Jag trodde först att jag hade fått en smäll i mitt huvud. Mm. Och jag blev snurrig. Okej. Okay. Men sen visade det sig att jag hade blivit huggen. Okej. Okay. Och där tänker jag att du pekar mot bilen. Ja. Ja. Och du, om jag förstod saken rätt, kommer inte ihåg vad du sa.
Är det någonting annat du vill kommentera kring den här filmen? Primecrime.se. Kommer ju säkert in ditt målsägande beträde ställa frågor kring hur du har mått efter den här händelsen. Men vad händer med dig efter att du är på restaurangen eller inne på restaurangen? Det tog väldigt lång tid för en polis dök upp och ambulans. Okay. Jag tror det var mellan 25 till 30 minuter. Okay. Och inte 5 minuter som de skriver i på nyheterna. Okay. Ja. Mm. Ja, så jag låg där i 20 minuter kanske först innan polisen kom. Ja, det var runt 20-25 minuter jag låg där inne. Och en man hjälpte mig. Han tryckte på mina öppningar. Och ja, efter så kom polisen och började förhöra mig på plats. Och jag svarade inte. Jag bara sa till mig, vitt prata. Hur kom det sig? För att jag inte, som sagt, vill nämna namn. Och jag vet inte vad jag nämner. Ja. Så ja, efter 5 minuter efter kanske något sånt kom ambulansen. Och en sak jag inte förstår är varför inte polisen tog in oss i deras bilar och körde oss till sjukhuset. Sjukhuset ligger 1 minut med bil. Ifall de hade kört 2 minuter max. Ja. Och sen när ambulansen kom? Ja, men när ambulansen kom, ja, då de satte mig på en, då de kom och jag tryckte mot mina sår. Jag kommer inte ihåg exakt. Det var det snurrade. Sen de lade mig på en sån grej och de bar ut mig. Okej. Ja. Hur har du mått efter den här händelsen? Mycket dåligt. Vill du berätta om det? Ja, tills nu kan jag inte sova. Normalt, jag sover. Jag är vaken fyra timmar sömn på 2 dagar. Drömmer mardrömmar hela tiden. Och jag fick ta morfin och sånt. Och jag började ta tramadol också då, efter jag blev huggen. Ja, mycket sånt. Och jag är klart man mår psykiskt dåligt. Mycket har hänt efter det också ju. Och ja, som sagt, han var som en bror för mig. Det är svårt att förlora någon man har känt som man var 6 år gammal. Och plus att han inte hade någonting med det att göra. Han var oskyldig. Ja. Han bara stod upp för mig. Som jag har några fler frågor till dig. Jag tror att den är där, tack. Någon säger beträdd fråga? Nej, tack. Ja, Elias, det här är jobbigt. Och nu har du ju fått många frågor av åklagaren. Jag ska inte ställa om dem, utan de saker som jag tycker är viktiga förutom det du har berättat om händelseförloppet, det är ju det här. Du har ju inte velat namnge någon och du har förklarat din säkerhet och din familjs säkerhet. Du var ju nära att dö själv. Ja. Och förlora mycket blod också. Ja. Sen har du ju även sagt, du har blivit pressad rätt hårt på det här, och du har ju sagt att du skulle vilja berätta för Anvars familjs skull vem du var, men som sagt, återigen det här med din säkerhet. Ja, och man kan se det. Ja, och så har du sagt också att det finns filmer. Mm. Du har förklarat, och det är viktigt för dig, vet jag, att du liksom vill att det ska klaras upp. Men som sagt, då ska jag fråga dig, du berättade lite för åklagaren om, du hamnar ju på sjukhus. Ja. Kan du berätta tiden från det att du var på sjukhus och fram, vad hände, hur länge låg du där? Jag var där i 9 dagar. Jag skrevs ut efter 9 dagar, ja. Och så sa du något om att du fick morfin, du fick tramadol. Nej, jag fick inte tramadol. Nej. Tramadol köpte jag själv efter
Men jag inte kunde ta morfin mer. Jag fick inte morfin utskrivet mer av läkarna. Aha, okay. Men jag hade fortfarande ont. Jag hade smärtor i min mage och mitt ben. Okay. Så jag köpte tramadol själv och började ta tramadol. Men du fick morfin på sjukhuset? Ja. Ja. Och så var det då 9 dagar? Ja. Och efter de här 9 dagarna då, då är vi alltså 25 juni något. Hur var det sen för dig? Hur de här skadorna som du hade fått, kan du berätta om skadorna och hur de påverkade dig? Ja, klart. Jag så fysiskt, jag har nervskador tills idag. Jag har fått en läkare på vårdcentralen har skrivit en remiss. Men jag har inte hämtat den. Det ska jag göra nu tills på onsdag. Där han skriver att jag har nervskador i mitt högra lår. Jag känner ingenting alls i mitt högra lår här. Det är som när din fot somnar och du ställer dig på den. Okay. Härifrån hit, ner till knät. Ja. Ja, och har det varit så sen ja. Händelsen? Alltså sen ja, sen händelsen. Mm. Ja. Och har du kunnat gå ordentligt? Ja, så ibland man får ont när man går. För att du haltar ju fortfarande. Ja, lite, ja. Haltar då och då. Om vi tar det här med, du fick inte smärtstillande, var det bara de här 9 dagarna? Fick du ingenting? Ja, för de ansåg att jag kunde klara mig med Alvedon och så, för de ville inte ge så morfin och sånt till unga, för det är en stark medicin. Och hur har du påverkat, har du kunnat äta ordentligt? Nej, alltså nu kan jag äta normalt, fast det är, ibland tar det kanske 2 dagar tills jag kan gå på toa. Men hur länge påverkade det här med maten? Maten, det var ju... Alltså, då det inte gick bra alls. Då jag tog inte morfin, vad tog jag? Antibiotika och sånt också ju. Mm. Och det gjordes. Och sen tog jag andra tabletter de har skrivit ut också. Jag kommer inte ihåg vad de hette. Som gjorde så att man får magförstoppning också. Mm. Men min tarm, de sydde ju min tarm också. Så då, jag kunde inte... Ja, alltså... Att jag kunde gå på toa bra, det var efter någon månad. Men det där med att äta, för jag vet att du har haft stora problem, du har inte kunnat äta vanlig mat ju. Hur länge har det varit? Det var kanske en-två månader som jag inte kunde äta normal mat, alltså bra. Mm. Så jag kunde äta någon tugga, sen jag kunde inte äta någon. Okej. Okay. Och hur många sjukhusbesök har du varit på? Jag tror efter det, sjukhusbesök, jag tror 2 kanske. 2 tror jag. Alltså, jag tror det var mer. Jag kommer inte ihåg exakt. Och vad säger läkarna om det här då? Det här med benet till exempel. När blir det bra? Blir det bra? Alltså, de säger förhoppningsvis så kommer det bli bra igen. Men jag måste gå till en fysioterapeut. Och han kan övningar så man kan sträcka ut sitt ben och vet så. Så man får blodflödet tillbaka i benet och nerverna kanske. De kommer aldrig repareras helt och hållet, men det kan bli bättre än vad det är nu. Så jag kan få känslan tillbaka i alla fall. De säger att det kan. Mm. Förhoppningsvis. Säger de någon tid på det? Hur lång tid det kan ta? Nej. Men har du ont idag fortfarande? Ja, klart. Det är klart jag har ont. Jag får ont ibland i magen. För tills idag har inte mina magmuskler växt ihop. De fick separera mina magmuskler. De opererar mig ju. Och just nu de på att läka. Det är ungefär 1,5 månad till. Tills de har läkt ihop helt. Okej, okay, så att du... 1,5 månad till? Till. Och det här med nervskadan, kunde de inte säga något om än så länge? Jo, jag har fått en remiss på den. Ja, men de kan inte säga när du så att säga blir bra. Okej. Okay. Ja, då ska jag fråga dig, och du har varit inne i åklagaren och frågat dig psykiskt. Du säger att du sover dåligt fortfarande. Ja, det är en klart. Ja. Vad gör du på dagarna? Gör du skolan? Jobbar du eller? Ingenting. Är det den här händelsen som har påverkat ditt liv? Ja, klart. Vad skulle du gjort annars? Annars jag hade pluggat och jag hade förhoppningsvis också jobbat, ju klart. Men jag har inte kunnat göra det på grund av att jag varit skadad och att jag mår dåligt psykiskt också. Men jag ska förhoppningsvis börja plugga nu. Och det här med att du var nära att dö, den känslan, hur känns det idag? Alltså, jag tänker om du är ute eller är med vänner? Jag blev traumatiserad av händelsen. Jag kollar vänster och höger hela tiden, ibland jag kan få sådana psykoser. Och jag får psykoser ibland när jag är ute. Jag gillar inte att vara i folkmassa. Och jag gillar inte att vara i just vissa... Alltså så jag kan inte vara vid instängda ställen där jag inte kan röra mig fritt. Typ i skolgårdar och sådana saker. Jag har aldrig sådana ställen. Så det har påverkat dig hela ditt liv kan man säga? Ja.
Har du träffat någon som har, du har kunnat prata med om detta? Vi var ju på och tittade på filmen och du blev väldigt upprörd såklart. Men ja. Du har inte varit och pratat med någon psykolog eller någon för att bearbeta? Nej, jag kommer göra det. Det är snart. Du ska göra det? Ja. Är det remiss där också eller pratat med någon? Nej, de säger att de ska boka in mig hos en terapeut snart. Hos en terapeut? Ja, det är jag som inte har velat gå. Alltså. För jag har inte... Alltså så, jag har inte haft hjärnan på rätt plats. Men du börjar komma... Ja. Mm. Alltså nu kanske jag kan prata mer om händelsen. Jag har varit väldigt stängd. Okej. Okay. Mm. Något annat du vill säga? Och som har påverkat dig? Som jag inte har frågat om? Mm. Jag klart har påverkat min familj och Anwars familj. För det mesta ju. Mm. De jag tänker på mycket också. Ja, det är det jag vill säga. Jag beklagar sorgen också till Anwars familj. Allahyarhamo. Han dog som shahid. Alltså han dog inom islam. Han dog när man skyddar någon annan tills man dör. Då dör man som en shahid. Att han har beskyddat mig. Inte döden. Okej. Tack. Tack så mycket. Andra mål som jag hade frågor. Nej, tack. Svara några frågor. Ja, några stycken. Ja, varsågod. Tack. Jag ja. Hej Elias. Får se om du hör mig bättre nu än vad jag hörde dig innan. Du, jag hörde här att du sa på filmen, eller förlåt, att du sa att innan du sett filmen så hade du lite minnesförlust. Att du minns inte 100. Mm. Stämmer det? Ja. Ja. Jag förstår att det kan vara svårt att komma ihåg. Och att det här också är en händelse som man kanske inte vill komma ihåg. Men man ser ju på filmen att du går först av alla med raska steg fram till den här bilen. Varför är du så intresserad av den här bilen då? För att man sa att man ville prata med mig. Ja, men du sa ju att det säger de ju när ni står framme. Nej, det sa jag inte. Jag sa att de ville prata med mig när de var i bilen. Ja, men när du lämnar trottoaren och börjar gå ut mot gatan fram till bilen. Är det inte så att det är du som söker kontakt? Du menar, kontakt? Men det fanns jag inte. Alltså om du menar då jag gick fram och kollade, så menar du. Ja. Då kollar jag vem det är i bilen. Då försöker jag se vem det är som är i bilen. Mm. Ja. Okej. Okay. Jag uppfattar ju ditt kroppsspråk här på filmen som ganska aggressivt. Kan du komma ihåg om du liksom gick igång eller kände dig aggressiv? Verkligen inte. Nej? Det fanns ingen aggressivitet hos mig. Nej, okej. Okay. Jag var inte aggressiv på något sätt. Du, åklagaren frågade dig om ifall du ser att Anwar rör vid Leon i något skede. Ja, det gör jag. Ja. Och vi ser ju på filmen vad som händer. Men vad är det som, kommer du ihåg vad det var som hände? Vad Anwar, vad han gör mot Leon? Ja, han försökte stoppa. Han gick emellan. Men vi snackade med varandra. Men knuffade han honom? Mm. Alltså han knuffade inte honom. Nej. Han försökte hålla tillbaka honom. För att det jag uppfattade den personen som ni anklagat. Ja. Jag tänker på det skedet när Leon backar från ena sidan av bilen förbi baksidan på bilen och långt upp på trottoaren. Mm. Och Anwar går och rör vid honom hela tiden. Är det då du menar att Anwar... Alltså, det är inte så Anwar tar honom och fotar han hela vägen till trottoarkanten. Han bara gör så, han backar ju själv med sina egna steg. Precis, så han backar undan själv från situationen. Undan. Ja, och det är precis det Anwar vill göra. Får han att backa undan. Mm, precis. För att man var hotfull mot varandra, som sagt. Precis, och då backar den personen som rör sig då undan. Ja. Mm, okej. Sen har du fått frågor flera gånger om att du tar upp din mobil. Ja. Är det inte så att du ska ringa efter folk? Nej. Det är inte så? Nej, för jag tror ni har mina samtalsloggar. Inte? Nej, jag har inte dem. Ja. Men det är inte det handlar om, utan du ska göra något annat i telefonen precis där och då. Nej, jag tror jag kanske var inne på mobilen, kanske jag skrev någonting, jag kommer inte ihåg. Alltså du började smsa med någon? Nej, eller? Kanske att jag redan smsa med någon. Jag vet inte. Ja, ah, okej. Okay. Så det hade inte alls med detta att göra? Nej. Jag förstår. Mm. Um.
den här, att det blev så här. Ja. Är det en slump eller vad handlar det om? Ja, det är en slump, ja. Det är en slump? Ja. Mm. Okej. Okay. Jag kanske har fler frågor till dig sen, men jag har inga fler frågor i nuläget. Mm. Någon annan sån fråga? Ja, tack. Jag tänkte, nu har du berättat mycket kring händelsen och du har också fått frågor kring tidigare polisförhör. Mm. Jag ska inte tjata på dig om det, men jag vill bara ändå fråga om du kommer ihåg att du har beskrivit händelsen på ett helt annat sätt inledningsvis. Mm. Du kommer ihåg det? Ja. Kommer du ihåg att du har pratat om maskerade män och att det har varit flera knivar och sådär? Ja. Varför sa du så då? För att jag inte ville uppge vem det var. Nej, men det är ju en sak. Men att lägga på liksom det här med maskering och flera knivar och så, hur tänkte du? Jag visste inte att det fanns kameror där. Så du berättade då på ett sätt som inte stämmer med sanningen för att... För att jag tror det var när jag var huggen och låg ner på marken och förhörde mig, så sa jag det. Aha. Eller var det i förhör jag sa det? Ja, du har nog sagt det i flera förhör faktiskt. Aha. Sen har du korrigerat det på slutet, men du sa det i flera inledande förhör. Ja. Vi släpper det. Men jag uppfattar, och min kollega frågade det också, jag uppfattar att du redan i förhör har sagt att du bedömer att det här var en slump, att du tycker det var konstigt för du, att ni ens stötte på varandra där. Är det... Ja, det är slumpmässigt, helt slumpmässigt. Det är inget planerat. Jag har inte haft kontakt med dessa här personerna tidigare. Helt slumpmässigt. Mm. Okej. Okay. Sen har jag också förstått det som, och här får du rätta mig om jag har fel, jag har förstått det som att du inte direkt, du märkte inte när du fick det här hugget. Mm. Är det korrekt uppfattat? Ja. Yeah. Jag har också uppfattat det som att du inte vet när Anwar fick sitt hugg. Mm. Är det korrekt också? Mm. Okay. Stämmer det också att du blev beskjuten den 12 juni? Mm. Två dagar innan den här händelsen. Mm. Primecrime.se. Tack, det var mina frågor. Mm. Inget bra fråga? Nej. I så fall är förhört slut om du inte har fler frågor.